Nej, nu måste jag faktiskt höja rösten här. För 50:e gången, det var inte jag. Jag förstår inte, varför ska de envisas med sina nymodigheter? Vad är för fel på min yxa? Eller min slöa gamla kniv? Vet du hur många jag har avrättat med den här kniven? Hundratals. Ingen har klagat en enda gång. Den här manicken fungerar inte. Men det här repet då? Du tror inte det är det? Tack. Nej. Tjongen, biljongen.